Okej. Nu ska vi köpa... Jaha, jag hade behövt köpa en pilbåge alltså. Fiende. Fiende i bil. Vänta, jag ska ta den här. Mm. Han var bakom nu. Var är du? Kom. Nej. Åh, jag trodde pilbågen skulle hjälpa, men det gick inte. Vi måste försöka ta honom så fort han kommer ut. Ja, jag fick han. Kom, får du se. Kolla hans panna. I huvudet. Näsbågen? Så. Nu måste vi hitta en gömställe. Ska jag med den här bakom? Nej, inte där. Här. Jäklar vad du kastar honom, han studsar ju. Björn! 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 I see it. Det är en björn. Hey, what the björn. Fuck? Vem var det som var på mig? Va? Den är ju bakom dig. Det där är ingen björn. Joho. Det där är ju en gris. Så inte kunde vara björn och gris. Det såg ut som en... Men kan du skjuta den då? Jag dör ju. Kan du attackera en, vad heter det, en björn, en gris eller? Men, vad fan? Du ser ingen skillnad på björn och gris. Du är som Lotta på Blåkvarnsgatan. Hon har en gris, men hon säger att det är en björn. Ja, då är det en björn, gris då. Dum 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 dum. Hallå? Hörru, det är en sniper där uppe. Va? Det är en sniper där uppe, jag ska ta honom. Där står han. Var är du? Alltså du. Det kommer bli kaos där om du fortsätter sådär. Du kan inte köra bil. Kört vägen eller ska du ta dem? Nu tar du den här bilen. Åh, gud. Nu har jag ett uppdrag till dig här. Mm. Kom nu. Ja, men jag kommer. Nu tar du den här bilen. Och sen så slänger jag på några såna här. Men hoppa in. Så. Uh-oh. Så. Oh. Ja, nu tar du den här bilen. Vad händer? Bilen springer ja, men... okay. En miljard bitar okay, liksom. Okej, då gör vi så här. Mm. Du springer och hämtar den här bilen försiktigt. Så kommer du hit, så ska jag peppa dig den med C4. Och sen så kör du in den, hoppar ur och så springer. Okay? Men vänta, det står två snubbar där. Ja, men ta den där lite. Skjut dem inte, för då ser de oss och då är det kört. Hoppa in i bilen och kom hit. Tack. Men vad gör du då? Stå still, stå still! Jag har hoppat upp på... Vänta, jag ska försöka lägga den här. Får se, åk försiktigt. Nej! Okej, vänd om så att du går åt andra... Eller vänta, om du åker baklänges så kommer det funka. Det här kommer bara funka om du åker baklänges. Men då måste du åka baklänges... Vänta, in i deras... Men jag hoppar på nu. Nej, nu åkte den av. Du åkte inte bra. Du måste åka baklänges in i deras läger, okej? Okay? Är du på eller har du åkt av? Nej, jag står bak. Va? Jag står bak här. Är du på? Ja. Och så kommer en jävla örn, fan! Åh nej, och så varg, åh! Men det var inte mig vargen skulle ge sig på! Det var inte mig. Det var ju... Ja. Ah, den har buggat! Kom till mig. Här. Ser du inte den här? Jag ser inget konstigt med den. Nej, det var inget konstigt med den här. Vadå? Det konstiga är bara att den skjuter hela tiden. Aha! Va? Att den? Den skjuter hela tiden och han stod inte ens här när det skjutgubbar. Jaha, det var som min AK förut då. Oh shit, parter. Men nej, någon skjuter mig. Oh shit, det var inte bra. Ja, kom nu. Vi lagar bilen och sticker. Hej, vad kul att du har kollat på en film på min kanal. Om du gillar kanalen, ta och prenumerera. Om du gillar filmen så ger den en tumme upp. Och sen så klickar du på länkarna här för mer material.